det går inte med. Det är bra. Okej. Det är söndag kväll. Och måndag. Ja, det är en helt ny. Nej, det är fullt upp den här veckan. Den där jävla kvällen. Just om tid. Jag bokar den här veckan. Jag bokar den här veckan. Jag vet vad skulle jag få ta den. Jag tycker att den sitter här idag på grund av skriva rullar. Är det jobb eller är det trevligheter? Eller är det trevligheter? Det är jobb. Eller det är trevligt jobb. Jag ska få gå och avisera att jag lite med ljusstål. Han har det riktigt. Så är det vattengymnastik på tisdag och torsdag. Så är det